shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel. Not this one. Lägg halsen ner. Nej, nej. Åh, vad jobbigt det är med dörrarna. Nej, man läser liksom. Tinderbox. Speciellt att öppna så att säga. Vi ska inte spela något tillsammans då? Nej. Ha? Du kan äta en kaka. Nej. Ja. Riktigt där. Det var något grönt. Är det grillet som spelar, vad heter det? Amnesia. Mm. Ja. Och det låter som poliser i bakgrunden. Nej. Kio. Det är Soka som kollar på något. Det är Soka som kollar på spek. Här vandrar jag runt och följer något lila grejsfag marken. Så är vin. Vin? Ja, jag är inte säker. Jaha. Det var med väldigt speciellt vin i så fall. Där blåser dörren upp. Hallå! Hej. Jag har ingen där. Jag stänger dörren igen. Du har gjort mer läxor än som mig. Nu börjar det blåsa också. Jag sa för sådana här liten skräckspel. Jag fuckar med min hjärna helt. Ja. A slight headache. Ja, så. Men what the fuck? Öppna.
Men nu skakar också. I wish I could ask. Don't be afraid, Daniel. Like God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. One last thing. A shadow is following you. It's a redeem us both, Daniel. Jaha, vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra efter brevet, Vidborg? Till vänster. Så finns det typ... Alltså egna rummet. När du går in i rummet till vänster finns det en spark som du ska dra i. Där ja. Nej men se på fan. Ja, jag kan springa det. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Yeah, like this one, let's get it. Måste det vara så suddigt? Jag har APC-er och fallskärmsjägare, men jag kan elefanter och hästar. Vad spelar ni för något? Jag spelar Civilization. Vad gör man i Amnesia? Ha? Vad gör man i Amnesia? Ja, det kommer massa kläder på under. Vad sa du? Vad är det här? Jag ska göra en kille egentligen. Det är typ som spelar kul. Det är massa kackelackar. Sen får du veka massa grejer. Nam. Och typ varför göra han om din förbannelse går av och sånt typ. Okej. Okay. Man kan bara nyampa. Hopp. Hopp. Jag vet inte fan vad jag ska nu bara. Jag springer runt lite och hoppas för det bästa. Jag undrar. Du kan ju trycka på eng så får du upp en anteckning. Inner Sanctum. Laboratory låter inte som Inner Sanctum. Jag går in i... Nej, jag fick inte gå in i vinskällan. Det är typ där jag är. Jag är inne i laboratoriet nu. Här var det mörkt. Ja, man kunde tända. Nej, är det stenar? Jaha, blir man galen om man står? Som man mörkt så blir man galen. Coolt. Ja. Monstrans, jag är enklare om du är galen. Fast nu har vi en komik med av monstrans. Ja. Mina händer skakar. Det vart det just. There should be more cooperite. Let me see.
and one part Aquafox. Kasta stolar. Nej, jag har sån också. Box. Tinderbox. I. Nej men nej. Det var inget kul i laboratoriet. Turkish Delight. Jaha. Hur skriker de av sig? Någon som tassar på någon förmodligen. Ja. Vart det förr man hade sett ut så man kunde se vad det var för värde. Det kan se ut som. Ja. Fast du ser typ rimmar och så ser jag konturerna några granar typ. Mm-hmm. Som Minecraft. Fast man ser inte rimmigt i Minecraft. Jo, man sätter på folk. Det... Kan man sätta fog på folk i Minecraft? Fog, inte fog. Fan. Jag tror jag spelat Minecraft för mycket. Det lät såhär, jag tror jag var zombie. Jag är typ exakt likadant. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued later that evening. Eller zombie. Jag är ett monster, ja. Oj, det var lite onödigt att slösa min tinderbox på den kan. Hallå? Så det är ingen hemma? Vad är det här? Åh, en tinderbox. Det är aldrig ägna, ska vi. Vad står det? Stöd. Jaha. May 1839. My hands tremble. Today, I took some men and ventured into the dark. The crudely carved passage confused me. It looked I was trapped. Jaha, sista meningen. I was trapped. Mm. Men vad är det där? Ja, det var typ en ond ande i den där lilla vasen.